Transportstyrelsens tidigare generaldirektör Maria Ågren uppger nu att hon informerade näringsdepartementet löpande om upphandlingen av IT-driften utomlands och säger även att hon sökte vägledning från regeringskansliet. Det här framkommer i protokollet från ett möte i statens ansvarsnämnd som Expressen och DN läst. Ågren säger att hon informerade två högt uppsatta tjänstemän på näringsdepartementet i februari 2016 och fick uppfattningen att det inte var ett alternativ att backa i processen.